Ja, hörni ni, varmt välkomna alla i lokalen. Nu ber jag om lite uppmärksamhet. Det är jätteroligt att alla träffas här över kollegor och över skrån och allt vad man gör här. Kanske tidigare kollegor som man inte har träffat på länge. Det är underbart i Almedalen. Nu har jag er uppmärksamhet, det är ju underbart. Jag hälsar välkommen till detta seminarium, alla er i lokalen. Jag hälsar välkommen till er i kameran som tittar på oss i datorn. Till det här seminariet som ska handla om jobb, integration och tillväxt i storstäderna. Det är Stockholm, Göteborg och Malmö vi ska prata om just nu. Jag heter Gunnar Wrede, jag är ekonomijournalist. Jag har 20 år i bagaget på Dagens Industri. Jag är nu frilans och bor i en kranskommun till Malmö. Ett fenomen som Katrin och jag pratade om igår, som vi kanske återkommer till under seminariets gång. Vi ska prata om ökad tillväxt, snabbare etablering och fler jobb. Det är rubriken för det här seminariet. Hur skapar vi långsiktiga lösningar för alla? Och det är kanske ett annat sätt att säga, hur löser vi världsproblemen? Men vi ska försöka bli konkreta idag. Vi ska försöka prata om de tre storstädernas likheter och skillnader och hur de kan dra fördel av varandra och lära av varandra. Förra året här i Almedalen så tecknades en storstadsagenda. Det var 5 punkter i den. Jag ska fråga hur det gick med den också. Det ska bli intressant att få svar på. Nu har jag pratat klart och nu ska jag hälsa en 6-hövdad panel välkommen upp på scenen. Och alla på en gång, varsågoda. Ingen panik. Nej. Under en rungande applåd, tack, så att de känner sig just det. Välkomna på scenen. Och 4 av er har fått headset och 2 av er får handmickar där borta. Ja, precis. Kan ni flytta? Vill du dela upp oss på något annat vis? Här, eller? Nej, kvinnorna är närmast mig och männen där borta. Vi har 3 kvinnliga politiker och 3 manliga tjänstemän. Sen. Känns bra tycker jag. Hör ni? Närmast mig har vi Ann-Sofie Hermansson. Och du är? Jag är kommunstyrelsens ordförande i Göteborg. Mm. Välkommen, du ska inte få säga mer. Vi tar en presentationsrunda bara. Sen har vi Emilia Bjuggren heter jag och är arbetsmarknad- och idrottsborgarråd i Stockholms stad. Mm. Katrin Stjernfeldt-Jamme, jag är ordförande för kommunstyrelsen i Malmö. Mm. Mm. Erik Nilsson, jag är statssekreterare på arbetsmarknadsdepartementet. Mattias Bevari, regiondirektör för arbetsförmedlingen. Och jag heter Carl Petorasson, jag är tjänsteman i Nej, jag är ordförande i LO i Sverige. Välkomna allesammans. Jag tänkte börja med ni som företräder varsin stad att definiera er läget för er lite grann. Om vi börjar med Göteborg. Hur går det i Göteborg? Och hur ser till exempel hur ser den ekonomiska tillväxten ut i Göteborg jämfört med Sverige i övrigt? Faktum är att Göteborg går som tåget. Det är väldigt roligt att vara kommunstyrelsens ordförande i Göteborg just av det här skälet. För om någon skulle frågat mig för några år sedan om hur läget skulle kunna se ut just till dags dato så hade jag nog blivit förvånad. För tillväxten är fantastiskt. Den går upp. Arbetslösheten går ner. Inte minst ungdomsarbetslösheten, vilket är väldigt roligt. Och exporten har ökat på ett sätt som har varit mirakulöst, ska jag säga. Det som är problemet, och det som var problemet tidigare, det är att de som står långt ifrån arbetsmarknaden, de som inte hade så lätt att komma in i jobb förut, de har fortsatt lika svårt att ta sig in. Och inte minst nu med den situationen med nyanlända såklart så blir det ännu mer accentuerat så att säga. Hur stor arbetslöshet är det i Göteborg jämfört med riket? Ungefär? Ja, i Göteborgs stad så tror jag att vi ligger strax under 8% nu. Göteborgsregionen däremot så är vi 5,9 eller någonting sånt där. Det beror lite på hur man räknar. Den är ju naturligtvis större. Men vi det är, och den är alltså sjunkande. Så att det riksnittet är 7,6 så kan ni relatera till vad de säger här. Ja. All right. Och den strukturella arbetslösheten är ju någonting som är svårdefinierbart. Ja, också. Den är alltså faktiskt svår att säga någonting om. Det är svårt att mäta överhuvudtaget. Det är svårt att mäta, men vi vet ju liksom att de människorna som befinner sig långt ifrån arbetsmarknaden, de som befinner sig i situationer där man inte har klarat
gymnasieskolan där man har svårt att ta sig in. Ja, den ligger, där är det fortfarande svårt att och lösa problemen så att säga. Även om vi jobbar en hel del med väldigt konkreta förslag och idéer, det kanske vi kommer tillbaka till senare. Mm, mm. Jag ska dra i dig, jag tar dig först, mm, så tar, mm, betar vi av här. Befolkningstillväxten i Göteborg, är den positiv eller? Mig. Ja. Har ni befolkningstillväxt? Ja, ja. Har vi. Ungefär 1,3% ligger den på. Och, då, och våra nyanlända är ungefär en 30% av den där befolkningstillväxten. Så att jag menar, här har ju skett saker och ting under den senaste tiden som har varit anmärkningsvärda, får man säga. All right. Har du en siffra på hur många nyanlända ni har tagit emot det senaste året? Det senaste året tror jag att det är 2016 så har vi 709 tror jag vi har tagit emot. Eller något sånt här. All right. Kan ligga på. Mm. Och ni förväntar er att det kommer fler? Eller? Det kommer att komma fler, men nu är det ju svårt att säga någonting. Och speciellt, det är ju så här, som socialdemokrat så är det klart att de här besluten som vi har fattat, som regeringen har tvingats att fatta med en situation när vi gick på knäna i kommunerna kan man väl säga. Det har inte varit lätta beslut att ta, vare sig för den regeringen eller för oss själva. Men nu befinner vi oss i en situation där, okej, nu kommer det. Jag tror vi ska ta emot en 880 eller så här i Göteborg här under året som kommer. Och det håller vi på att jobba stenhårt med, både när det gäller bostäder, försöka få till utbildning, validering och se till att man löser matchningen in på arbetsmarknaden. Det är ju det handlar om, att man snabbare än idag ska komma i arbete. För vi är inte så dåliga på integration i Sverige som vi ibland gör oss till. Det är bara det tar ohyggligt för lång tid. Mm. Det låter inte som de nyanlända är det stora problemet, utan det är det utanförskap ni redan har. Ja, alltså så ser det nog ut. Jag tror kanske att om man ska vara självtidig så har vi kanske inte jobbat tillräckligt hårt med alltså verkstaden där tidigare. Det är en sak som vi jobbar väldigt mycket med i Göteborg just nu, att försöka få till konkreta insatser. Hur gör man då? Alltså rent praktiskt, har vi några liksom bra exempel? Det har vi faktiskt. Vi har en del precis, det idéer. Återkommer vi till. Ja, ja. Precis, det gör jag gärna. Ja. Jag känner att ni andra får stå tysta så länge här. Emilia, nu, yeah. nu är turen din. Stockholm. Det är väl en stad som växer så det knakar. Det stämmer. Ja. Både i antal människor och ekonomin växer så det knakar. Och bilden är väl ganska lik på det sättet den som beskrivs med Göteborg, att ungdomsarbetslösheten sjunker kraftigt, sysselsättningen ökar inte lika kraftigt men ökar även liksom andel, och antalet nyanmälda jobb ökar stadigt. Nu i maj tror jag vi hade 23 000 nyanmälda arbetstillfällen i Stockholm. Så att det går väldigt, väldigt bra för allra största delen av vår stad. Och som sagt, vi har en befolkningstillväxt på ungefär 11 000 per år. Mm. Har du en siffra på arbetslösheten i Stockholm? 4,7% i senaste siffran. Jämfört med 7,6 riket. Ja. All right. Vad är Stockholms främsta utmaning? Stockholms främsta utmaning är den ökade ojämlikheten. Att vi har också, precis som beskrevs med Göteborg, personer som stått utanför länge som faktiskt snarare hamnar längre utanför. Unga människor som aldrig någonsin kommer in på arbetsmarknaden. Också de sociala konsekvenser som vi ser av en ökad segregation, en ökad ojämlikhet. Med till och med dödsskjutningar även de senaste dagarna i Stockholms ytterstad. Så att, det är en jätteutmaning att se till att den här framgångssagan som vi har faktiskt kommer hela stan till del, och att alla människor som bor i vår stad faktiskt får förverkliga sina livschanser. Så det är vår största utmaning, skulle jag säga. All right. Katrin, hur ser det ut i Malmö? Vi växer också, och vi växer väldigt snabbt. 1,4% tror jag förra året, och 1,6% vilka är det, ekonomisk tillväxt du pratar om? Nej, nu pratar jag om befolkningstillväxten. Och tittar man på BRP i riket 3,9, så är den skånska siffran 4,9. Och för den står Malmö för ungefär 31%, och så är vi 25% av befolkningen. Så man kan säga att vi har aldrig fått så många nya arbetstillfällen som nu. Det har aldrig funnits så många arbetstillfällen som nu. Ungdomsarbetslösheten börjar vika ner, men vi har en alldeles för hög arbetslöshet. Och den ligger på nästan dubbelt mot riket. Om man jämför med Stockholm som ligger under riket, så har vi en arbetslöshet som ligger på över 14%.
Vi hade i fjol ett mottagande på 1600. Vi räknar med att den siffran ökar i år, och vi har ett stort antal som flyttar in i egna boende. Så utöver de som kommunplaceras i Malmö så har vi en relativt stor andel som flyttar in från Migrationsverkets anläggningsboende och från andra delar i Sverige som söker sig till Malmö. Och det är om vi jämför våra storstadsregioner, så det som lite skiljer, det är att det som kallas, det är lite intressant, för man pratar om kranskommuner kring Malmö, mer välbärgade sådana, medan man pratar om förorter kring de andra kommunerna, och då pratar man om lite fattigare områden. Men om man tittar på våra, skulle kunna kalla det förorter då, så är de välbärgade. Och vi har lite omvänd struktur, där vi har det som är klassisk förort har vi mitt i centrum, alldeles mitt i centrum. Och det gör att vi har en utmaning som ser delvis annorlunda ut, samtidigt som vi är tillväxtmotorn i form av att vi genererar ett stort antal jobb och så. Vi tittar på det här med skatteutjämningen till exempel. Det lyfts ofta fram att Malmö får en stor del av den skatteutjämningen. Men skulle man räkna skatteunderlaget på dagbefolkningen så som vi gör med skatteavtalet i Danmark, så skulle vi gå plus minus noll och klara oss ganska väl själva. Så hela systemet är uppbyggt för att kommunen har olika struktur. Du är också inne på lösningar här nu, du tjuvstartar. Var det en lösning? Jag bara förklarade hur läget såg ut, varför skillnaden är 14 respektive 4 för strukturen. Du vill lägga rabarber på skattepengar från folk som bor i kranskommunerna, heter det så? Nej. Jag vill att vi samarbetar. Alltså, någonstans vill jag peka på att Malmö till ytan är en femtedel av Stockholm. Mm. Och vi klarar oss inte utan kranskommunerna, och de klarar sig inte utan oss. Så när man pratar om Malmö måste man nästan prata Stormalmö för sig. Men om man bara tittar på befolkningssammansättningen. 20% av niorna i Malmö är nyanlända. 20%. Vi startade 1-3 nya klasser i veckan. Mm. Tack Katrin. Nu vill jag kasta upp... Det ni har hört, tjänstemännen där borta, det ni har hört nu, vad får ni för reflektioner när det gäller de här städerna, likheterna och skillnaderna? Är det någonting spontant som kommer från er där borta? Ja, det är en sak som sticker ut, och det gör det ju i våra stora städer men också i Sverige som helhet, och det är ju att klyftorna mellan rika och fattiga växer. Vi säger ju alltid i statistiken att Sverige är det land i OECD där klyftorna växer snabbast. Och det har gjort så i de senaste 2 decennierna. Och här är några av de områden i Sverige där man ser att det inte bara är siffror utan det är en faktisk verklighet. Om du skalar upp de där sysselsättningssiffrorna till riket så är ju över 80% av alla idag i Sverige sysselsatta. Och alla i rätt ålder sysselsatta. Och det är bland de högsta nivåer vi någonsin har haft. Arbetslösheten bland svenskfödda är nere på nivåer nära det vi på LO tycker full sysselsättning, mellan 2-4% öppen arbetslöshet. Men arbetslösheten bland utrikesfödda är över 15%. Så att det går ganska enkelt att ringa in Sveriges problem. Vi måste se till att de som har kommit till Sverige, att de snabbare kommer in på arbetsmarknaden, får tillgång till ett jobb och en egen inkomst och lever på egen lön. Och vi måste bygga bort den stora bostadsbristen som gör att koncentrationen blir något mindre i några områden i Sverige för att kunna bli något fler andra ställen i Sverige. Jag tycker det är ganska enkelt, det är bara att vi måste göra det också. Och det är det svåraste naturligtvis. Tyvärr är ju, regeringen har ju stimulerat ekonomin väldigt bra. De har ökat utgifterna med 60 miljarder sedan de vann makten. Och tillväxten har skjutit fart över 4%, en av Europas högsta tillväxter. Men det finns ett enda fel, ja, det är verkligen marginalfel, och det är att det är väldigt mycket av de pengar som går till konsumtion och alldeles för lite fortfarande som går till investeringar. Så Sverige behöver verkligen ett stort investeringsprogram. Mm. All right. Mattias, Karl-Petter säger att det där låter ju enkelt, det är bara att göra. Du som representerar Arbetsförmedlingen då i södra Sverige, och Katina har berättat läget där. Är det så lätt? Problemanalysen är inte speciellt svår, och jag håller med om det. Alltså, det är samma strukturproblem överallt och så vidare. Jag tror att om man tittar på det ur ett tillväxtperspektiv så måste man titta på hur arbetslösheten verkligen ser ut idag. Och det är jättestora skillnader om man börjar titta under
siffrorna, så får jag väl säga. Ett jätteproblem, om jag ska lyfta fram någonting i det här sammanhanget, är ju om vi väljer att se på de här människorna som är utanför idag som tillgångar, så måste vi ju hantera dem som tillgångar. Och tar man då perspektivet att ungefär 30% av alla som är inskrivna, och det ökar jättesnabbt, har grundskola eller lägre utbildning. Då kan man ju börja fundera på vad är det för insatser man behöver göra för att liksom, ur ett tillväxtperspektiv, försörjningsperspektiv och så vidare, för att komma till rätta med det här. Och då räcker det inte med vanliga insatser. Man måste tänka i nya banor och i större banor. Det är jag helt övertygad om att hitta lösningar på det. Mm. Och då kanske Erik på Arbetsmarknadsdepartementet har de där större banorna i huvudet. Är det så? Nej, men om vi börjar säga att den bild som ni tecknar från storstäderna känner vi igen från helheten i hela landet också. Att vi får en väldig tudelning. Att vi samtidigt har en stor efterfrågan på arbetskraft samtidigt som vi har grupper som står långt ifrån. Och ja, lösningar. Ja, en del handlar ju faktiskt om den fysiska segregationen, skulle jag vilja påstå. Den har betydelse också. Och vi måste börja se till att ha en aktiv bostadspolitik på ett sätt som vi inte haft i det här landet på väldigt länge. Och få mer blandat boende där det kan vara områden där det är mer resursstarka personer också som bor. Vi ska komma ihåg att det är väldigt många i de här utsatta områdena som man brukar prata om, som ju faktiskt också lyckas. Problemet är att de flyttar vidare och tar sig därifrån, och det gör att du inte får en bra social stabilitet. Så segregationen, blandat boende tror jag är en del av det. Sen är ju utbildning ett väldigt, väldigt viktigt svar, tänker jag. Att en stor förklaring är ju att många av de som inte kommer in har för lite utbildning med sig. Så en massiv satsning på vuxenutbildning i olika former och på blandade former där du får möjlighet att få praktik och utbildning tillsammans. Och sen tror jag också att vi behöver bygga ihop stora insatser när det gäller arbetsmarknadspolitiken och utbildningspolitiken. Att man gör saker och ting tillsammans. Och vi behöver ha ett bättre samarbete mellan Arbetsförmedlingen och kommunerna. Det är en väldigt viktig fråga för oss. Att vi kan inte bara ha en arbetsförmedling som jobbar för sig, utan man måste arbeta tillsammans med kommunerna. En sista sak ska jag bara säga. Det finns också ett inslag av diskriminering. Mer eller mindre medveten i det här, som vi faktiskt behöver titta på. OECD pekar på det när de tittar på sin integrationsrapport, att det förefaller som vi i Sverige har svårare än i andra länder att faktiskt anställa personer med utländsk bakgrund. Jag tror inte att det är, i väldigt få fall tror jag att det är en medveten rasism eller så, men det finns, vi har svårt att hitta sociala nätverk inför nyanlända grupper. Och det måste vi tänka till på. Jag tror en viktig del där är att man kommer ut tidigt och kommer in i sammanhang där man får träffa många svenskar. Jag tror att civilsamhället kan göra saker och ting också. OECD säger ungefär så här: ni har jättebra lagstiftning mot diskriminering, men i verkligheten så fyller vi inte upp den lagstiftningen vi har. Mm, intressant. Ann-Sofie, du var först och vinka. Och nu har vi så mycket. Vilket ämne är det du vill ta nu? Allt. Ja. Nej, jag skojar bara. Men jag tänkte alltså, på det med rusten. Investeringar, vi har aktiv bostadspolitik och utbildning och diskriminering. Var ska du börja? Jag tror att det här med att rusta folk, alltså det som Mattias är inne på, alltså hur gör man då? Vad är det för behov, de människorna som då fortfarande har svårt att ta sig in? Hur ser behoven ut? Hur matchar man det? Är det vuxenutbildning? Är det praktik? Är det någon annan sorts insats som man ska göra? Vi skräddarsyr en del sån här SFI kopplat till yrkesutbildningar och sånt i Göteborg som faktiskt fungerar ganska bra. Ni vet det här med millenniemål och grejer i all ära, men alltså, ju mer jag tänker på de här storslagna idéerna som vi har ibland, så de här konkreta små, vi prövar det här och så ser vi, kan vi skala upp det sen? Vi kanske inte måste införa det över hela typ Göteborg eller hela Sverige med en gång, men okej, vi prövar med att skräddarsy de här och så kanske vi hittar några utav de här människorna. Okej, de får in en fot, ni vet hur det är. Alltså, och det du säger, det är ju också att vi är också ett land där vi är väldigt beroende av kontakter för att ta oss in på arbetsmarknaden. Lite större utsträckning än i andra länder faktiskt. Det vet alla som, ja ni vet, man känner någon eller man har gjort sommarjobbat någonstans. Där behöver vi nog också bli duktigare på att hitta mentorer och sånt. Vi har faktiskt ett program i Angered som kallas för Angeredsutmaningen, där man det lokala näringslivet går in i gymnasieskolan och agerar i sorts mentorskap, där man då erbjuder både praktik, utbildning, stipendier i den lilla skolan, och där ungdomarna kommer tillbaka och faktiskt känner att de för första gången har varit ute och träffat framgångsrika, etablerade vuxna människor som har lyssnat på dem med respekt. Alltså det gör någonting med människans syn på sig själv, och att man inser
Jag har ett exempel, jag måste dra det, även om det tar lite tid. Det var en kille som hade, i hans familj och i hans absoluta närhet, så var alla de vuxna männen körde buss. Och det är verkligen inget fel att köra buss. Jag har själv kört truck, så det är inte något fel i det. Men han, i hans huvud så skulle han naturligtvis också bli busschaufför. Och så gjorde han praktik på Sweco eller någonting. Ja, jag vet inte vad han höll på med, kommunikatör. Så kommer tillbaka. Kanske ska inte alls bli busschaufför. Jag ska göra någonting annat om mitt liv. Oklart vad. Men den här känslan av att man äger sitt öde, både som ung människa, men också de här människorna som har stått länge utanför arbetsmarknaden. Det är de där små konkreta exemplen bort ifrån det här projektifierandet och allt det som du är inne på, jämlikhets, alltså man måste få in det i strukturerna. Jag tror rätt mycket på den här idén och de konkreta exemplen faktiskt. Ja, men Ann-Sofie, det lät som du började med en fråga nästan till Arbetsförmedlingen och statssekreteraren här. Jag tänker nog att man jobbar kan man, så. Kan man få hjälp med att skala upp? Eller? Vi har faktiskt projekt, vi har liksom försök i Göteborg som kallas för kompetenscentra. Vi försöker bygga upp ett par, tre, fyra stycken. Och där finns faktiskt både arbetsförmedling, försäkringskassa, vuxenutbildning. Alltså den här sortens, ursäkta mig, coachande insatser liksom för den enskilde. Att man inte ska komma, alltså, vem är du? Vad behöver du för någonting? Hur ska vi hjälpa dig? Där finns faktiskt till Arbetsförmedlingens heder då, med som en aktiv part. Ja, right. Men det får gärna skålas upp, ja. Mm. Okej, Katrin, du har stått och hoppat nu här. Ja, här är väldigt många trådar som jag känner är extremt viktiga. Men det här med Arbetsförmedlingen är en fråga som jag upplever att vi har ett väldigt bra samarbete idag. Samtidigt som jag upplever att vi har en ganska liksom stelbent struktur. Och inte specifikt riktat till Arbetsförmedlingen. Utan mycket i den svenska politiken bygger på att man utformar sånt som passar snittet. Och det säger sig själv, om jag drog bakgrunden hur det ser ut i Malmö, att få insatser som är snittanpassade passar vår befolkning. Och jag kan känna en frustration i att vi har de höga arbetslöshetssiffrorna och Arbetsförmedlingen varje år lämnar tillbaka väldigt mycket pengar för att man har de här fyrkanterna som Malmöborna inte riktigt passar i. Även om vi har ett mer flexibelt samarbete så skulle vi kunna göra mer tillsammans. Om man tar avstånd ytterligare mer från det som Ann-Sofie är inne i, att verkligen se olika individer, vilka insatser behöver vi, låt oss göra det, även om det inte passar riktigt de här boxarna. Och jag tror att vi behöver vara väldigt mycket modigare åren framöver här för att klara mottagandet. Men, och verkligen ta ett gemensamt ansvar, utforma de här insatserna ihop. Men Katrin, förstår jag dig rätt? Att ni har ju de problem ni har och Arbetsförmedlingen har pengar som alltså skickas tillbaka till staten varje år. Som det ser ut för riket, det är väldigt många miljarder. Som ni inte kan utnyttja. Ja. Därför att mallen är fel. Ja, okej. Okay, ja, Erik. Ja, just det. Ja. Ingen så är det. Så är det. Jag får bara säga att vi försöker göra en del åt det. Jag tror att AF internt också försöker göra en del åt det. Men det handlar ju delvis om att en hel del av insatserna som man har beslutat har varit satta tidsgränser för. Och det får man ändå säga att den tidigare alliansregeringen körde väldigt hårt på. Så att för att få en viss arbetsmarknadspolitisk insats måste du ha varit arbetslös en viss tid till exempel. Och det var ett bekymmersamt sätt att tänka därför att det gjorde att folk blev sämre skickade. Jag förstår poängen att man vill hålla igen med statliga subventioner för att det verkligen ska gå till folk som behöver det. Men problemet är att när med den typen av stelbenta tidsgränser så hamnar människor i en svårare situation. Det blir mycket svårare att jobba med människor som har varit utanför arbetsmarknaden i 2-3 år. Det är oerhört svårt, det vet alla som jobbar med de här frågorna. Så det har vi försökt att ändra på, ta bort tidsgränser på det sättet. Också försöka ta bort lite grann konton inom Arbetsförmedlingen. Alltså där det har varit sagt att ni får använda pengarna till det men inte till det. Så en del sådana saker har vi försökt göra. Vi behöver säkert göra mer på det området. Vi behöver också se till så att ge Arbetsförmedlingen bra möjlighet till samarbete med kommunerna. Och det pågår väldigt mycket positivt inom det området. Vi har på ungdomsarbetslöshetssidan gemensamma överenskommelser och så vidare. Det finns ett problem där som handlar om lagen om offentlig upphandling. Alltså när Arbetsförmedlingen jobbar med externa aktörer. För då blir det på något sätt, då har man svårt att gå in och samarbeta eller säga att en kommun gör det här istället för de aktörer man har. Så där är en sån här juridisk spetsfundighet som vi håller på att brottas med. Men mer flexibilitet, det tror jag, mer samverkan AF och kommuner. Emilia ska snart få prata. Men Mattias, du har viftat också. Vad är din erfarenhet av det här fenomenet? Är det en frustration som det innebär att ni inte kan använda de medel ni får? Ja, det är klart, det blir ju alltid en frustration när man ser att man skulle kunna hjälpa personer. Och det blir pengar över, om jag uttrycker det så.
Men kopplat till det stora hela så har flexibiliteten ökat. Alltså vi kan i princip gå in med insatser från dag ett. Sen kan vi inte göra det med alla insatser och så vidare. Jag tror att den stora utmaningen är dels att stärka samverkan. Alltså fortsätta att stärka den lokala samverkan. Men också vara ganska tydlig med vad är det för olika roller vi har. Alltså det handlar ju inte bara om att minska utanförskapet i det här läget. Det handlar ju om att bidra till en ökad tillväxt. Och helt plötsligt så blir liksom ingången lite olika i de här frågorna. Och Arbetsförmedlingen har ju båda de här uppdragen. Det är det ena jag vill understryka. Det andra är lite grann som du var inne på med nätverksbyggande. All forskning visar att människor som är utsatta, de är extremt beroende av de nätverken som vi kan tillhandahålla. Det är ju ett av de tunga skälen varför vi är väldigt medvetet och ganska tuffa beslut här där vi ökar arbetsgivarkontakten inom befintliga resurser. Och det är ju för att komma ut och få de här nätverken på olika vis. Vilket talar för att det blir lättare att strukturellt växla upp de här samarbetena, och det är ju det som är vår långsiktiga ambition. Sen är vi inte riktigt där hela vägen, men vi är på väg dit, och det tycker jag känns jättebra. Karl-Petter, det är du på tur faktiskt. Nej, vi ska ju komma med konkreta förslag. Jag kom på ett förslag alldeles nu, för det här är... vi vet att den här centraliseringen av Försäkringskassa och också Arbetsförmedlingen faktiskt får beskrivas som ett av Sveriges stora fiaskon de senaste två decennierna. Resurserna kom till fel nivå och samverkan minskade mellan kommuner, näringsliv, arbetsmarknadsparter i regionerna. Erik, vi skulle man kunna göra ett försök där vid med länsarbetsnämnder? Och varför inte försöka i Stockholm, Göteborg och Malmö som har väldigt olika förutsättningar? Gör en 2-års försöksperiod, återskapa länsarbetsnämnder med de resurser länsarbetsnämnder hade. Och ser vi om det funkar där, skulle man kunna skala upp detta i hela Sverige. Ett konkret förslag som skulle kunna lösa alla de problem vi pratar om här. Att det finns en match mellan resurser och möjlighet att göra de här insatserna. Ett konkret och väldigt enkelt förslag så här i sommartid, Erik. Tack, Kolle. Låt mig säga så här. Det fanns en del problem med länsarbetsnämnder också. Det finns ju på vissa områden man faktiskt behöver ha någon form av samordning över riket och så. Jag vill inte ta ställning till formen, men det vi, till exempel på ungdomssidan, det vi gör nu via överenskommelse via delegation för ungdomar i arbete mellan AF och kommunerna, det är att man sätter sig ner och tittar på hur många ungdomar är det under 25 år som inte är i sysselsättning här. Vad vet kommunen? Vad vet Arbetsförmedlingen? Och göra konkreta samarbets åtgärder. Och det vi ska göra det är att ge AF så fria tyglar så att de kan gå in i den typen av överenskommelser och hitta former. Och det tror jag mer på. På några områden är den regionala nivån. Ja, jag tror definitivt att vi behöver stärka till exempel planeringen av utbildningssystemet på regional nivå. Därför att om du har en arbetsmarknad som är regional, då behöver du där göra en analys av vilka arbeten finns, vilka bristyrken finns i det här området. Och se till hur gör du vuxenutbildning som riktar sig mot de områdena. Hur kan du använda yrkeshögskolan till exempel? Så där, och det funkar inte tillräckligt bra idag, utan vi behöver en bättre regional samverkan. Men Erik, det kanske är lite mer långsiktigt än vad Karl-Petters förslag är. Utbildning, då pratar ja, vi fast det, vad är det i praktiken när vi pratar om de här insatserna? Ja, väldigt mycket kommer handla om utbildning. Väldigt mycket. Eftersom det är det här matchningsproblemet är. Du har ingen gymnasial utbildning. Vi behöver gymnasialt utbildade personer i privat näringsliv eller offentlig sektor. Det är ju där väldigt mycket måste komma fram. Så att, jag vill inte låsa mig vid formen, men absolut att vi behöver en ökad sån lokal samverkan för att få ihop det. Ja, Emilia. Det är det bästa. Emilia, du nickade ju leende mot Katrin här när du hörde det här förslaget från Karl-Petter. Ja, jag tror att så var det i alla fall för mig när jag liksom kom in i kommunpolitiken, att när man kommer inte från våra strukturer i offentlig sektor, så blir man ganska chockad när man hör att Arbetsförmedlingen kan inte använda kommunens insatser, för då bryter man mot lagen om offentlig upphandling. Och man tycker sig, i en del av samma offentliga system, vi finansieras med samma människors skattemedel, med viss såklart förändring. Men, och att det då ska vara liksom en konkurrens gentemot privat marknad, det blir ganska absurt. Och så tror jag att många människor känner. Man säger, men det är klart att vi måste använda våra resurser på effektiva sätt tillsammans. Så att jag känner verkligen att det är någonting som jag längtar efter. Men det som jag också liksom vill slänga in eller stärka den diskussion som har varit, just det här med utbildning. För i Stockholm ser vi till exempel att 3 av 4 företag säger att de är oroliga för sin tillväxt på grund av kompetensförsörjningen.
svårt att hitta arbetskraft. Och samtidigt så har vi var tredje 20-åring som saknar fullgod gymnasieexamen. Och det är klart att då är ju utbildning och tidiga insatser en jätteviktig nyckel om vi ska komma till rätta med det här. Och där känner jag att man kommer hela tiden tillbaka, oavsett om man pratar liksom de här ungdomarna som har gått svenska skolan eller om man pratar nyanlända, att vi ofta fastnar i att vi vet att tidiga insatser förmodligen är effektivast och billigast i längden, men vi har alltid svårt att hitta resurserna här och nu. Så att precis som man i skolan hela tiden pratar om att liksom vi vet att vi måste satsa i förskolan om de barnen som har svaga språkkunskaper till exempel ska komma ikapp. Så tror jag, och ganska många med mig, att det ser ut även om man pratar nyanlända. Nu testar vi i Stockholm någonting som vi kallar för YFI, där man får läsa komvux yrkeslinje parallellt med svenskan. Förkortar ju studietiden enormt jämfört med att man först ska läsa SFI i 3 år och sen gå en yrkesvuxutbildning. Men det är klart att idag så är den dyrare än vad en SFI-utbildning eller en yrkesvuxutbildning är. Och det här måste vi liksom lösa, och där tror jag också att det kommer in med även under asylprocessen, att faktiskt få rätt att utbilda sig redan från dag ett i Sverige, tror jag att vi gemensamt skulle spara väldigt mycket resurser på. Men Emilia, nu har du dragit spektrat från förskola till vuxenutbildning. Ja. Vad skulle du prioritera i dagsläget? Nej, men i dagsläget, så, apropå stuprör, så är det här två olika stuprör. Mm. Så att i skolans värld skulle jag säga att man måste ha liksom resurserna tidigt i grundskolan eller i förskolan. Och i vuxenutbildningens värld så tror jag att resurserna behövs tidigt i form av att inte vänta på uppehållstillstånd, utan att människor faktiskt får börja utbilda sig när de är i processen, asylprocessen i Sverige. Och då krävs det ganska stora insatser i att få behöriga lärare, fler utbildningsplatser. Men långsiktigt så skulle det spara oss gemensamma resurser. Mm. Ann-Sofie, du har väntat. Jag tänkte också på det här med kompetensförsörjningen. För alltså, jag menar, alla vet ju liksom att ett starkt samhälle har alltid krävt en stark ekonomi. Och där krävs de här konkurrenskraftiga företagen. Och vi ser redan nu i Göteborg, alltså, vi har en sån här investeringssiffror fram till 2030 på 1 000 miljarder eller någonting sånt där. Vi ska bygga infrastruktur och här ska bygga, så här är det 1 000 andra saker. Och vi ser redan trånga sektorer. På, och det är inte, vi snackar inte bara om ingenjörer och den gängen, utan vi snackar om de hantverkarna. Vi kommer att sakna alla möjliga. Det här är en fantastisk potential för oss faktiskt, att man hittar rätt i de här matchningarna med de här nyanlända. Om vi bara skruvar lite i våra sabla regleringar och system, så skulle vi, jag är helt övertygad om, att hitta jättebra lösningar på det. Det kan inte ta 8 år för en människa som kommer hit och komma i arbete när vi har ett sånt behov som vi ser det. Och vi, alltså, vi jobbar rätt mycket i Göteborg med, vad ska jag säga, en aktiv näringslivsdialog. För det är klart att företag är intresserade av att tjäna pengar, det vet alla. Men man är också intresserad av ett samhälle som håller ihop. För ett ojämlikt samhälle idag, det är ju dåligt för tillväxten. Det är liksom helt galet när kapitalisterna har blivit vad ska man säga, ojämlikheten. Men så där ser det ut idag. Och då där menar jag, där kan vi gå i armkrok med näringslivet. För dels så kommer man att behöva kompetensutveckla, man kommer att behöva arbetskraft, man kommer att liksom behöva den här sortens kompetensförsörjning. Och dels tror jag att vi faktiskt kan göra någonting gemensamt, någonting bra som räcker längre. Och där är det du är inne på först, Emilia, det jämlika. Den jämlika staden är jätteviktig. För det här, det förstår alla idag, till skillnad för bara några år sedan. Jag menar, idag är OECD och IMF liksom oroar sig liksom för de här ökade klyftorna som vi pratar om. Det är ju inte bara Sverige, det är ju andra ekonomier liksom som ser likadan ut. Vi måste göra någonting åt det. Det korta perspektivet är viktigt, men även på längre sikt. För att annars så kommer vi inte att klara av den här sortens investeringsbehov. När du säger att gå i armkrok med näringslivet, hur menar du då? Vad är formerna för det? Ja, alltså det är så, om jag ska vara ärlig, alltså när man är ute och träffar företagare, det kan vara stora företag, det kan vara mindre, så är det på, man börjar ofta diskutera, ja, det är näringslivsvillkoren i kommunen och det är regler och det är skit och det är liksom alla möjliga olika saker. Men ganska snart så kommer man liksom ändå fram till, nej, men hur fungerar stan? Hur ser utbildningen ut? Vi måste ha gemensamma resurser. Och man vill göra en insats. Ja, hemma hos oss är det så i alla fall. Och där har vi börjat utveckla en del samverkansprojekt. Ja, vad kan då det lokala
Estrella, chipsföretaget, det ligger i Angered nämligen. Vad kan vi göra för Angereds eleverna? Hur kan vi hjälpa till? Hur kan vi se till att de ungarna känner att de lyckas? Att de känner att de äger sitt öde och kanske vill göra något annat i sitt liv? Det kommer också att få payback för deras del, så att säga. Vi har också vi jobbar med en aktiv näringslivsdialog. För ganska ofta handlar det för företag om att de vill bli sedda och uppskattade och se att ja, vi gör också en insats här. Och det är ofta mycket viktigare för dem än kanske liksom det där formella. Det är min upplevelse i alla fall. Men, får du feedback från näringslivet? Kommer bollen tillbaka, så att säga? Jo, men allvarligt, den gör faktiskt det. Nu har vi ju ett antal storföretag i Göteborg som vi är måna om. Och där går det också som tåget, så vi är jätteglada för det. Men även de där små och medelstora företagen, att träffa dem och deras engagemang och deras idéer, både om sitt företagande men också om det hållbara staden, den jämlika, alltså jämlikhet kanske de inte pratar om, men det här att det ska hänga ihop, att det ska finnas arbetskraft, att det ska vara utbildning. Och många är ju dessutom, någon är ju helt plötsligt ideell idrottsledare någonstans. Det regnar in i gympasålen, det måste ni göra någonting åt från kommunen. Alltså man vill vara en del av det där samhället, och då är det där jämlikheten en viktig poäng. Och jag tror att den armkroken, den kan vi göra faktiskt. Katrin? Men jag ska säga, vi jobbar också väldigt mycket ihop med näringslivet. Vi hade ett nytt sätt. Vi drog igång Malmökommissionen för att få inspel på hur vi ska kunna skapa jämlikhet i hälsa. En del av den handlar just om att ta vara på den kraften som finns runt omkring hos olika individer, företag, föreningar. Efter det så drog vi igång ett arbete för att få olika inspel. Vad kan vi göra tillsammans? Vi bjöd in 30 företagare som hade visat väldigt intresse under den här processen. Sen hade vi 30 öppna platser som man fick lov att anmäla sig till. Till de här 30 platserna anmälde sig 400 företag. Och innan när jag hade sett det så var jag lite orolig. Vill man lägga tiden på att komma ideellt för staden och sätta 3 halvdagar utan att få någon ersättning på att ge liksom inspel, vad kan vi göra tillsammans och så. Men 400, folk ringde upp, varför får inte vi plats? Så vi fortsätter att utveckla det, för jag är övertygad om att det är både kontaktnät, det är sommarjobb, det är inspel till hur staden kan liksom byggas rent fysiskt mer attraktiv. Många kloka idéer som vi tar vara på där. Men får jag lov att växla in till? Ja, vilket område vill du växla in till? Jag vill knyta ihop det här med kompetensutveckling. För en del handlar om att företagen här är intresserade av att vara med. För att de vill påverka så att de kan rekrytera precis den arbetskraften de behöver. Men om jag tittar ur ett kommunalt perspektiv så säger jag att vi också behöver väldigt mycket kommunal personal i skolor, i socialtjänsten och i andra områden. Och för att koppla ihop det med det som Kalle var inne på, med investeringar, så säger jag att den här satsningen som regeringen har gjort på 10 miljarder för att generellt möta att befolkningen blir större och att vi har utmaningar, den är absolut nödvändig skulle jag säga. Men vi har också ett behov av att se över de investeringar som behöver göras de närmaste åren. Jag nämnde att vi växer väldigt, väldigt snabbt vad det gäller skolor. Befolkningsökningen är liksom störst i skolåldern. Och tittar vi på det som är viktigast långsiktigt så handlar det om att rusta eleverna var de än bor, i vilken del av stan eller Sverige som helst, att man måste få klara skolan. Vi har storsatsat på skolan i Malmö. Resultaten går mot strömmen kan man säga, i rätt riktning. 6 år i rad som meritvärdena stiger och fler klarar skolan. Och skillnaderna mellan skolorna ökar, eller minskar. Och det jag är lite rädd för nu, det är att när vi bygger ut i väldigt snabb takt så blir varje ny skolplats mycket dyrare än en genomsnittlig. För att skolhyrorna riskerar att äta upp skolpengen. Och då kan man säga att de kommuner som växer snabbast har både väldigt dyra investeringskostnader, och vi har ett system som gör att man dessutom betalar ut till de fristående skolorna som många gånger gör en fantastisk insats. Men om de har sina lokaler hyggligt genomsnittspris och vi investerar och bygger många nya, så höjs den där skolpengen som vi måste betala ut, samtidigt som våra kostnader då ökar ganska dramatiskt. Och i det läget så är det också så att vi har väldigt svårt att rekrytera personal. Så vi ser både en spin på löner, på investeringar i lokaler, som riskerar att vi faktiskt har mindre pengar till utbildning de närmaste åren, när kanske utbildningen är viktigare än någonsin i svensk historia. Och sen har vi kommuner som kanske har
haft utflyttning under många år, som inte har fyllt sina skolor än. Vi såg här förra året när Sverige tog emot många nyanlända att det finns ju en del kommuner som faktiskt kan fylla på befintliga skolor. De redan har lärarna. Många gånger svårt att rekrytera till de skolorna också i och för sig. Men, och då får man ju ner kostnaden per elev. Så vi behöver tänka inte bara arbetsmarknad när vi matchar nyanlända, utan också se till att vi skapar vettiga villkor och liknande förutsättningar i landets olika skolor. Det är helt orimligt att 4% av landets skolor tar en tredjedel av alla nyanlända. Och dessutom så måste vi hitta ett bättre sätt att säga om vi har 20% nyanlända i Malmö skolor i årskurs 9. Så kan man inte döma ut dem och säga att nu är dörren stängd när du går ut och jag synd du inte klarade skolan. De flesta svenska elever har 9 år på sig för att klara grundskolan. Du fick 2, du klarar inte det. Och så vet vi att då är framtidsdörren stängd. Vi måste hitta nya sätt att ge de ungdomarna en chans. Med nya former av utbildning, snabbare ut på arbetsmarknaden så att man inte tappar sugen. Men Katrin, klarar ni, du säger 10 miljarder är helt nödvändigt. De, här, de 10 som, miljarderna ja. Är ju liksom till för ja. Att möta välfärden ja. och nödvändiga investeringar. Och där får ni en del av kakan. Men räcker det? Eller vad, nej, jag säger att vi också behöver tänka kring de här långsiktiga investeringarna. Vi behöver det infrastruktur. Tanken med Sverigeförhandlingen att koppla ihop infrastruktur med bostadsbyggande, den är genial. Vi vet att noder kring stationer och infrastruktursnoder också genererar ett ökat bostadsbyggande. Och det behöver vi. Även utanför städerna. Men vi behöver i alla fall tillfälligt någon investeringsstöd eller något sätt att ta oss an så att skolskillnaderna i Sverige inte ökar. Man har satt till en skolkommission med syfte att skapa jämlikhet. Och gör vi inte rätt nu, då är jag övertygad om att det då drar Sverige isär både mer inom städerna men också mellan kommunerna. Mm. Och det har vi inte råd med. Mm. Vi behöver tänka nytta. Erik, du viftade upp för ungefär 20 minuter sen. Kommer du ihåg vad det gällde? Ja, absolut. Jag ska försöka få ihop det på något bra sätt. Nej, men jag tänkte på det Emilia sa om tidiga insatser och så. Och då skulle jag vilja säga, om vi tittar på barn och ungdomar och nyanlända barn och ungdomar, så måste vi klara av att titta på två plan nu. För långsiktigt och för de som bor i de socialt utsatta områden är förskolan det allra viktigaste. Alltså, så är det. Vi måste få upp språknivån hos de små barnen så att de har tillgång till en 7-8 tusen ord när de börjar skolan. Det är där klassklyftorna i grunden sätts. Men vi har ju också en grupp som kommer sent till Sverige nu. Och det ser jag faktiskt som den kanske allra största utmaningen nu. Vi har fått, med så många ensamkommande barn, så har vi fått storleksordningen 50 000 nyanlända barn och ungdomar från högstadieåldern och uppåt. Om man tittar på resultaten i svensk skola så är det förfärande resultat när man kommer så sent. Det är ungefär 20% av eleverna som kommer i högstadiet som blir gymnasiebehöriga. Så här måste vi hjälpas åt, tänker jag, staten och kommunerna, och titta över regelverk men också pedagogiskt innehållsmässigt vad du gör med de sent anlända eleverna. Annars kommer vi få 10 000-tal som går rakt ut i arbetslöshet därför att de inte har slutfört en gymnasieutbildning. Så där behöver vi göra saker och ting. Jag tror att man behöver använda elevernas modersmål i mycket högre utsträckning än vad vi gör idag. Jag skulle vilja se alltså yrkesutbildningar på modersmål och andra sådana lösningar för att vi inte får hela den här vänteperioden. De är helt satta på vänt i sitt lärande fram till dess att de har skaffat sig en tillräckligt bra svenska. Det duger inte. Det är under en period där de lär sig oerhört mycket. Då måste vi hjälpa dem att fortsätta deras lärande. Vem tar den? Yrkesutbildningar på modersmål? Nej, men alltså, det pågår ju väldigt mycket arbete. Och i regeringskansliet tittar man på, finns det saker kring regler mellan skolformer och liknande som kan underlätta? För man måste bygga ihop en individuell plan som sträcker sig ibland över grundskola, vuxenutbildning, gymnasieskola och så vidare. Och det pågår ett mycket pedagogiskt utvecklingsarbete. Men vi har ju en kompetensförsörjningsproblem. Vi har för få lärare. Vi har för få lärare i svenska som andraspråk. Vi har för få modersmålslärare eller studiehandledare på modersmålet. Och där kommer också staten göra saker och ting. Skolverket kommer att göra stora insatser på det området. Men vi behöver göra ännu mer där. Men vi behöver också ha förståelse för hur saker och ting fungerar. Och det känner jag inte riktigt alltid finns där i hela systemet. Får jag bara säga en sak till. Ett tydligt exempel som man faktiskt kan göra. Det är de så kallade snabbspåren som vi har för nyanlända. När man kommer till Arbetsförmedlingen går in i etableringsuppdraget. För det är precis där vi försöker göra det här, utifrån reella arbetskraftsbehov och utifrån att personer har med sig erfarenheter och kompetenser. Inte alltid så de passar 100% in på svenska arbetsmarknaden, men man har med sig någonting från sitt hemland. Och att då måste vi bli mycket snabbare på att utnyttja det.
validera på modersmålet, komma ut och få en yrkeskompetensbedömning på en arbetsplats och att komplettera den utbildning man har. Och symbol för det förändrade tänkesättet, det är lärarspåret och i läkarspåret. Så istället för att du först måste ha din svenska och ditt svenska prov klart för att du ska få göra legitimationsprovet medicinskt på Socialstyrelsen, så har vi vänt på det. Du kan få göra det provet på arabiska och engelska samtidigt som du jobbar med din svenska. Pang, där klipper vi ett år åtminstone i progressionen för de här. Så på flera sådana områden går det faktiskt att tänka smartare och integrera olika typer av insatser. Och det gör vi just nu. Det är mer än 2100 personer i snabbspår och då har vi bara varit igång ett halvår ungefär. Det är faktiskt väldigt positivt. Karl-Petter. Nej, och jag tror en av utmaningarna är att skala upp alla de bra saker som sker ute i Sverige idag. Göteborg var ju först ute med svenska för bilbyggare redan för 15 år sedan. Där ju nästan alla fick jobb efter att man lärde in svenska på det. Jag vet att Tyresö och Haninge håller på att göra alla yrkesinriktningar nu med svenska utbildning. Så svenska för bussförare, 95% fick jobb direkt som bussförare i Stockholms lokaltrafik. Nu kommer det svenska för plattläggare, svenska för elektriker, alltså de här yrkena som vi har stort behov av. Det funkar väldigt bra. Och en viktig sak till. Jag ägnade lite tid åt att ta reda på svenskinlärning och åkte till Göteborg och träffade pedagogerna som har jobbat i de här olika yrkesprogrammen. Och det är 3 gånger snabbare svenskinlärning om det hägrar ett jobb efter utbildningen eller om det bara heter svenska för invandrare. Så här har vi en enorm potential om vi kopplar ihop näringslivet, parterna med utbildningssystemet för att också ett hägrat yrke efter att man är färdig så att man får en bättre drivkraft än att bara lära sig ett språk till. Det har varit oerhört framgångsrikt. Märker du intresse från näringslivet? Det finns ett jätteintresse och det är ju stor brist. Vi har ju över 100 000 lediga jobb i Sverige. De flesta av dem är ju vanliga LO-yrken, så att det här är ju saker som man klarar utan en eftergymnasial utbildning. Och det är klart att av den gruppen som kom till Sverige förra året som inte är barn, det var ju hälften som var barn, så att de som är äldre än det och de 90% under 40 år, det är väl fullt rimligt att man ger en 1-årig yrkesutbildning kombinerat med svenska eller en 2-årig utbildning kombinerat med svenska. Det är ju väldigt rimligt. Vi har de lediga jobb, vi kan se till att man får ett jobb som en lön man kan leva på och det kan gå relativt snabbt istället för 8 år som Hans och vi pratade om här innan. Jag tycker bara det finns möjligheter i den konjunktur vi har just nu. Mm. All right. Vi har pratat väldigt mycket skola, utbildning nu, men vi har touchat byggande och bostäder. Om jag kastar upp byggande bostäderbollen, vem är snabbast att ta den? Ja, bygg nu. Bygg nu, precis. Har ni råd att bygga? Eller var ska pengarna komma från? Alltså jag skulle säga, i Stockholm nu så har vi mål att bygga 40 000 nya bostäder till 2020. Mm. Och alla siffror ser ut som att vi kommer klara det. Och det är klart att det är en enorm kraftsamling. Men det går. Men till det så kommer ju det här andra perspektiv med segregationen och liksom vilken typ av bostäder man bygger. Och där skulle jag säga att där behöver även vi draghjälp eller utvecklingshjälp. För vi har haft ett system med en allmännytta som jag skulle säga förmodligen är det bästa system som har funnits. Vi ser att Wien som fortfarande har en väldigt stor andel hyresrätter i sin stad är förmodligen den minst segregerade storstaden i Europa. Men vi har också en situation i Stockholm där vi har haft en majoritet som har sålt ut väldigt stora delar av allmännyttan och framförallt i Stockholms innerstad. Och hur man i det läget nu med den liksom enorma segregation som vi har haft och har ska bygga 40 000 lägenheter som vi gör väldigt mycket med marknadskrafternas hjälp. Hur vi ska få in den mekanismen att också bryta segregation. Här behöver vi jättemycket hjälp, både i form av att helt enkelt hitta system som gör att vi får blandad bebyggelse, vilket idag är ganska svårt, men också utifrån det här som Erik lyfte med diskriminering, för det vi ser är ju också att blir det mer än 4% område av människor som har utomeuropeisk bakgrund så tenderar svenskfödda personer att flytta. 4% är ganska lågt jämfört med vår befolkning ser ut. Och det är klart att det handlar också om
inte bara liksom krassa ekonomiska faktorer utan rena attitydförändringar som måste in. Vi är faktiskt tvungna att rappa på lite, men Ann-Sofie, hur ska man lyckas bygga blandad bebyggelse? Ja, alltså, i Göteborg bygger vi verkligen, alltså vi bygger mer än på 40 år. Jag tror inte vi har byggt så mycket som miljonprogrammet, och ändå är det ju fortfarande otillräckligt. Bostadsbristen är liksom enorm. Jag tror att alltså, det är det här blandade bostadsbeståndet, för att där vi har det, där funkar det bra. För där, om man då tar det här begreppet utsatta områden, är ju så konstigt, men ta Angered som ett exempel, alltså där det ändå finns alltså, ja, hyresrätter och lite rådhus och lite av varje, alltså när man då kommer in i arbete och man har haft problem med det ett tag, så kanske man inte vill bo kvar i sin hyresrätt, man kanske vill göra boendekarriär. Ja, om det då finns i området något annat boende att växla över till, då är det okej. Men i Bergsjön till exempel, en annan, där har vi väldigt få, där har vi bara, och jag tycker verkligen allmännyttan är guld, vi värnar den i Göteborg, men där finns det nästan bara hyresrätter. Så då innebär det att så fort man kommer i arbete eller kommer på lite bättre fot, då drar man därifrån. För då har man inget annat alternativ. Och det där är en viktig sak för oss. Vi behöver tänka liksom så i alla stadsdelar, så att säga. Sen har vi, alltså, har ni förutsättningar för det då? Ja, jag menar att vi har det. Det är ju, alltså, det är ju det politik går ut på. Man måste på något sätt tro att man kan och att man vill någonting. Och jag tror att det här med segregationen, alltså vi försöker ju göra någonting med de temporära boenden i Göteborg just nu. Vi får väl se hur det går, för nu kom det ju en dom här liksom som sa att nej, det är inte tillräckligt temporärt, så att ni får inte hålla på och bygga på det viset. Men det är ju en del att bryta segregationen. Att inte, som vi har gjort förut, om vi ska vara självkritiska, knö in alla de som kom som flyktingar i Hjälbo och Ammarkullen, där det då fanns lediga lägenheter. Utan, nej, okej, var är det idag? Ja, de västra stadsdelarna, där kan jag säga, där är det inte så väldigt invandrartätt. Utan att man liksom faktiskt sätter upp de där temporära boendena. Det har mött enorma reaktioner, kan man säga, med en välvillig tolkning. Men jag tror att vi faktiskt behöver detta också. Förutom att bygga, så måste vi kunna säga, Askimsviken, ja, varför inte temporärt boende här? Mm. Där det liksom funkar och där det liksom går an. För att vi måste sluta tänka de där gamla hjulspår. Annars så hamnar de i EBO ute i dem, och då bryter vi aldrig det här mönstret. Mm. Så det är både att bygga mer, men också att lite nya fräscha idéer, om inte domstolarna då stoppar oss. Katrin, har du några nya fräscha idéer kring det här? Hur vi bygger och blandar bebyggelsen? Vi är inne på precis samma sak, att ha den här mångfalden i områdena. Vi ser faktiskt glädjande nog, det byggs mer än på väldigt, väldigt länge. Men det som är riktigt roligt är att det också byggs för första gången sedan miljonprogrammen byggdes i miljonprogramsområdena. Vi har ett lysande exempel i Lindängen som är ett klassiskt miljonprogramsområde. Där en del av beståndet, där bor väldigt många arbetslösa. Det har en väldigt hög andel som inte har ett jobb att gå till där, men låg inkomst. Och där har en av de privata fastighetsägarna börjat bygga nya, samtidigt som man energieffektiviserar sitt gamla bestånd i upprustningen och gör upprustningen så att de som bor där och inte är särskilt köpstarka inte behöver flytta därifrån. Han plockar en del av investeringen på energieffektiviseringen och räknar hem den över ett antal år. Det var på ett initiativ från staden, men samarbetet har blivit otroligt bra. Han har dessutom, eller fastighetsbolaget har dessutom sett till att anställa en del av de boende i beståndet. Det handlar om utbildning och det handlar om anställningar. Och den här modellen är väldigt intressant. Och MKB, som är vårt kommunala bostadsbolag, har fått fart på sitt bostadsbyggande. Väldigt en stor förändring, och har också fått ett utökat åtagande vad det gäller den bostadssociala situationen. Sen tror jag att man ska, så vi behöver både bygga, vi behöver se till att göra det i de här infrastruktursnoderna som gör att du inte lägger en massa dyra extra kostnader för parkeringsplatser, garageplatser, utan du bor nära kollektivtrafiknoder. Bygger för i Malmö ställe är 40% av befolkningen under 29 år. Den är inte särskilt köpstark, och då behöver vi tänka smart. Vi har en kontinentalbana, ett järnvägsspår som går in i stan, som inte är utnyttjat för annat än godstrafik. Vi har slagit sedan 1996 att få lov att köra persontrafik där. Jag tror att det skulle knyta ihop stan på ett fantastiskt sätt också med kranskommunerna runt omkring. Men det skulle generera mer bostadsbyggande runt omkring om man fick in trafiken på den här kontinentalbanan. Jag brukar drista mig till att säga, hade vi fått tillstånd att köra persontrafik på kontinentalbanan 1996, så hade vi kunnat låta bli att göra hundratals miljonsatsningar i Rosengård i sociala projekt. För det vi behöver är att bygga ihop stan och riva fysiska barriärer.
Och sen bortsett från att se till att det byggs mer, så behöver vi också se till att befolkningen landar på ett jämnare sätt i Sverige. Jag nämnde det här med 4%, en tredjedel av alla nyanlända elever är på en 4% av skolorna tar emot en tredjedel av alla nyanlända elever. Bostadssegregationen i städerna är förödande, men skolsegregationen är ännu värre. Så vi behöver en reformerad EBO, det som gör att vi får de här områdena där väldigt många människor lever socialt utsatt under ganska rysliga förhållanden faktiskt. Mm. Vi måste börja kort Erik, jättekort nu. Jättekort, frågan om tillfälliga boenden, så måste vi komma tillbaka. Vi har också sett den där domen, för att vi måste kunna ha bostäder i tillfälliga boenden. Jag tycker att alla de kommuner som nu vågar utmana och placera dem i resursstarka områden, det är precis det man måste göra. Men vi förstår nu vilken oerhörd kraft som ligger i detta. Så det är också ett attitydarbete, både på bostadsområdet och på skolområdet. Det är vi själva som segregerar oss. Vi måste faktiskt tala om för folk att det går åt helvete om vi inte lär oss att möta olikheter. Det kommer inte funka. Så där har vi ett opinionsbildningsarbete. Och sen så finns det ett antal marknadsmekanismer. Om vi inte gör någonting så kommer marknaden driva segregationen vidare. Därför måste man göra sådana här saker som nu regeringen är inne på. Att villkora detaljplan till exempel av upplåtelseformer. Att faktiskt ha stimulans och stöd för byggande av billiga hyresrätter. Den typen av grej behövs. Byggarna måste få tjäna pengar, men de får inte tjäna hur mycket pengar som helst. Och de måste också vara med och ta ansvar för ett sammanhållet samhälle. All right, tack. För att knyta ihop säcken, en storstadsagenda efterlyses. Vad kan ni lära av varandra och vad kan ni göra gemensamt? Och hur tar vi det här vidare? Kan ni tillsammans sätta press på staten? Eller kan ni... Ja, jag kastar upp bollen här. Vem är sugen på... Vi har väl börjat lite tillsammans sätta press på staten. Inte minst när det gäller arbetsmarknad och tidiga insatser. SFI från dag ett. Att använda resurserna tillsammans. Så att det arbetet är absolut en viktig del i att fortsätta arbetet. Ja, Carl Petter viftar här. Jag tror det är två saker som kommer att vara avgörande. Det ena är utbildning, och vi har pratat jättemycket om. Jag tror till exempel att de barn till invandrare som kommer nu, de har en stor möjlighet, för de får gå på förskola från dag ett. Jag har några kompisar som jobbar ideellt på en flyktingförläggning i Farsta. Kom i höstas de allra flesta. Nu börjar barnen kunna rudimentär svenska, medan föräldrarna kan ju ingenting. Det går ju fortare om man får vara tillsammans med de som pratar svenska än att bara prata med varandra. Det tror jag är en viktig åtgärd. Sen det andra, på mitten av 90-talet så utredde jag storstäder åt regeringen, och vi tittade på 41 stycken socialt utsatta områden. Och där, det är ett sånt stort problem att vi måste se det som en nationell angelägenhet och inte bara lägga ansvaret på kommunerna. Vi har områden i Sverige som är enormt socialt segregerade. Folk kommer aldrig i arbete, man lever på olika typer av bidrag och ersättningar. Och signalen arbetslinjen, som är automatisk för de flesta av oss, den funkar inte när alla andra runt omkring lever på bidrag. Så där tror jag man måste göra någonting. Och jag tycker att man skulle göra någon form av att avkräva en arbetsinsats också för att få olika bidrag. För att bryta det här förfärliga utanförskapet, som också blir en signal till barnen. Att man kan leva på en skuggsida och aldrig göra sitt bästa i skolan och inte behöva anstränga sig. Så ett visst antal timmar varje dag tycker jag att man skulle vara faktiskt skyldig att göra någonting i sin närmiljö tillsammans med andra. Med att lära sig svenska eller lära sig datorer eller vad det kan vara. Det är inte viktigt. Det är viktigt att man går hemifrån, träffar andra, gör någonting 3, 4, 5 timmar varje dag. Gärna med en bra arbetsförmedlare eller någon från föreningslivet som ansvarig i ganska små grupper, alltså integrationsgrupper som kan bryta den här förfärliga ensamheten, utanförskapet, sitta hemma och kolla på tv-serier från det gamla hemlandet. Det är ingen bra start. Gör något annat där. Det måste vi satsa på nationellt. Det kan vi inte bara lägga på våra kommuner och genomföra. Tack Carl Petter. Ann-Sofie, du har bönat och bett här. Ja, jag har bönat och bett lite. Vi är på övertid nu. Jag är på övertid, jag vet. Jag menar också bara kort att vi måste kunna
se potentialen, för vi blir ju problemorienterade här, och det ska vi ju vara. Men vi måste också kunna se att det här är människor som verkligen, både de här ungdomarna, de här nyanlända som kommer, att det här är inte, alltså det är inte några viljelösa. Alltså det här, om vi, inte vi har jättehöga förväntningar och säger, vi förväntar oss, inte minst av ungdomarna. Jag hade förmånen att sitta i Angreds närsjukhusstyrelse, och när vi diskuterar vad är den största folkhälsofrämjande insatsen. Vi vet, det är karies och det är KOL och det är cancer och det är allt möjligt elände liksom där uppe. Då säger han som är chefsläkare, nej, det är att de lär sig läsa, skriva och räkna. Det är att ungarna lyckas, att de lyckas i skolan, och att vi tror att de ska lyckas. Att vi inte tror att det går åt helvete i det här området för att det är så utsatt. Vi måste också själva visa att vi tror, vi har förväntningar på dig. Vi tror att du ska bidra här. Tack. Katrin, det här är ju Öresundshuset, så du får sista ordet. Ja, men tack. Jag skulle vilja knyta an. Vi skapade den här storstadsagendan förra året. Sen dess har våra organisationer haft ganska mycket träffar, byter erfarenheter. Och jag vill knyta an till det Ann-Sofie avslutar med. Vi behöver se problemen, vi behöver jobba med dem, vi behöver vara ödmjuka i den delen och säga att kommunerna sitter inte på alla lösningar själva. Vi behöver kroka arm, stat, region, kommun behöver faktiskt gemensamt definiera vad gör vi nu av det vi inte har gjort tidigare. Vad finns det för goda exempel på andra håll? Och knycka dem. För samtidigt som våra städer brottas med stora utmaningar och klyftor så händer det fantastiskt mycket bra. Vi har många som driver på arbetet, som förtjänar uppmärksamhet för det jobb man gör. Man behöver inte uppfinna hjulet. Och samtidigt så behöver alla våra organisationer känner att man kan testa lite nya lösningar. Vi behöver inte fortsätta göra samma. Och genom att dela de erfarenheterna och genom att jag tycker att regeringen idag är mer lyhörd mot kommunernas olika behov, inte minst på arbetsmarknadssidan, tittar jag på det alldeles särskilt Erik, att man faktiskt är ute i landet för att fånga in hur ser det ut, hur utformar vi verktygslagen som funkar bättre. Och lyckas vi liksom göra handslag på det samtidigt som vi lyfter de goda exemplen, ser problemen men faktiskt driver på lösningarna. Så vi är lite starkare om vi gör det tillsammans. Men i grund och botten handlar det faktiskt om att signalera och visa att vi tror på framtiden. Här är en jättepotential, här är stora behov. Vi har många som är arbetslösa, men behoven av folk som jobbar är större än någonsin. Och det handlar om att få folk med på den här, känna att vi investerar och gör rätt beslut nu, även om de i vissa delar är tuffa. Jag noterar att händerna sträcks ut här till både höger och vänster, och från kommunerna till departementet och tillbaka. Och det vore jätteroligt att ha ett seminarium med er alla sex nästa år igen och se vart vi har kommit någonstans. Men vår tid är ute, och jag tackar panelen så jättemycket. Och tack själva för att...